Hejsan, mitt namn är Stefan och jag jobbar på Olsson Parts. Idag ska vi prata lite trepunktsdelar och trepunktsinfästning på traktor. Vi ska gå igenom dragsprintar, redskapsbult, ringsprint, R-sprint, lite bussningar och kulor för snabbkopplare. Dragarm, repändar och toppstag och lite hålbom kommer vi också nämna eller titta på. Och vad de olika kategoriindelningarna egentligen betyder för kategori 1, 2, 3 för toppstag och dragarm, vilket inte alltid betyder samma mått utan de skiljer sig åt. Och lite vad som finns för olika storlekar. Lite olika mått för de olika benämningarna kategori 1 till 4 för toppstag och dragarm. Där, om vi börjar med toppstag, så är det då alltså för redskapsbultens diameter. För kategori 1 är 19 mm eller motsvarande hål då. Kategori 2 är 25,4, kategori 3 32 och kategori 4 är 45. Och har man fångsthake på toppstaget så har kulorna också en betydelse av vad det är för ytterdiameter på dem. Och det är det för kategori 2 50,8, kategori 3 60 och kategori 4 78 mm. Dragarmarna har en annan motsättning och då är det för kategori 1 22 mm tapp eller hål. Och kategori 2 är det 28, kategori 3 36 och kategori 4 är 51 mm. Sen att det blandas lite med några tiondelar hit och dit, det beror på att det är gamla tummått det här. Så därför är det vissa med 50,8 och 25,4 och så vidare. Indelningen på detta kan man säga är att kategori 1 på dragarmarna är äldre traktorer och lite parktraktorer som har idag. Annars är det mesta, det börjar nästan på kategori 2 och går upp till en 100 hästar lite drygt, där kategori 3 tar vid. Och sen för de allra största ekipagen idag så är det kategori 4 som gäller. Och även här då för dragarmar så har de ett mått. Om du har en dragarmskrok så behöver man ett mått på utvändigt på kulan som är 44,5 på kategori 1, 56 på kategori 2, 63,5 på kategori 3 och 85 på kategori 4. Så det är sådana mått man måste ha koll på eller ta reda på då för att identifiera om det är kategori 1, 2, 3 eller 4 man har. Just när det kommer till fångsthakar på en traktor så finns de i kombinationer med varandra. Man kanske har ett hål som är kategori 2 medan kulan är en kategori 3 utvändigt. Och det är ju då för att hoppa över ett mått och likadant för dragarmar då. Om man inte väljer att ta en kategori 3 kula med hål och utvändig dimension och sen en bussning då som man får ner den till kategori 2. Då om vi ska titta lite närmare på traktorn och de olika infästningarna på just den här Volvo 7664 så börjar vi med lantbruksdraget. Och där finns det då ett antal olika dragsprintar som finns i olika diameter och med olika längd för att passa olika lantbruksdrag eller släp beroende på vad man har för hål. På just den här så är det 32, en lagom storlek för att passa lantbruksdraget. Och på dragarmarna så är just den här kategori 3 och med fångsthakar. Medan toppstaget har en kategori 2 infästning.
också med då fångsthaken på toppstaget som är ett hydrauliskt topptak på just denna. Och över till dragarmarna så är ju det just på den här traktorn krokar, och det är kategori 3 och det är en Walterskid. De finns i lite olika fabrikat och sånt som till exempel reparationssatser, det kommer vi inte, har jag inte med någon idag, men reparationssatser med krok finns också både till CBM, Walterskid och LH Lifts olika dragarmar. Och den här då behöver en kula som är kategori 3. Den har vi här. Och det fungerar ju på det här viset då, att den är, kulan sitter redan på redskapet. Så den sätter man ju på redskapet så att den finns där. Och då kan man lyfta eller koppla mer inifrån traktorn med just sån här snabbkopplare då. Men det är inte alla som har en sån historia, utan många traktorer ser ut så här, deras dragarmar. De har då istället en kula för infästningen i traktorn och en kula bak för att hänga redskapet i. Den här är någon form av Massey Ferguson-modell. Och de har ju den checka funktionen att vissa av dem har inte fasta kulor, utan de har utbytbara kulor som man då kan byta själva kulan på bara. Och på just en sån här dragarm då med utbytbar kula så finns det en annan fiffig lösning, och det är en kula som är borrad på två håll. Så den har både kategori 1, 22 mm hål och kategori 2, 28 mm hål. Och på det sättet då, om man byter till en sån här kula. Just den här då får man både kategori 1 och 2 på. Man bara vrider på kulan, så nu när jag kopplar mitt redskap så har jag kategori 1. Och så kan man vrida på den så har du kategori 2. Det finns även kulor då som har den större diametern men är kategori 1 inuti. Så att man kan säga att där blir det en kombination 1 och 2 för dragarmen. Och det gäller de som har utbytbara kulor. Sen kan det vara så att man har kört sönder bara änden på den och det kanske inte finns en hel dragarm eller man inte har lust att byta. Då finns det även reparationsändar som är svetsändar. Just detta är en kategori 1 för dragarm. Och då helt enkelt skär man av och så svetsar man på en ny ände. Och dessa finns även reparationsändar för dragarmar med fångskrok. Ända från 1 till 3 har vi i sortimentet. Och även där då har vi ett par olika fabrikat utav dem. Och skulle det mot förmodan vara så att man har kategori 3 men har ett redskap som har kategori 2 och inte har rätt storlek på sina på kulor eller sprintar eller så finns det bussningar både för toppstag och för dragarm. Och just de här tre ligger i ett kit som går från kategori 2 till 3. Så denna bussningen då passar för dragarm och sätter man också på redskapet och sen sätter man sin kategori 3 kula då som passar i dragarm. Fångsthakens olika storlekar då på kulor som vi nämnt tidigare. Där börjar det på kategori 1, 2, 3 och 4 har vi. Även nu finns det 1, 2 och 3 även med vinge. Som vi säger då, då är det ju för att underlätta
kopplingen ännu mer. Så då har man en liten vinge på kulan som gör att den styr in dragarmen lättare när den sitter på redskapet. Och i de fall man inte har fångstkrokar då på traktorn utan har kulor som vi tittade på dragarmen förut, så sitter ju allt som oftast på redskapet en fast bult. Och då har man endast egentligen användning för en låsning som en ringsprint. Det finns ju redskap då som inte har en sprint fast utan som bara är försedd med hål. Då finns det även sådana redskapsbult då. Med, den här är just med handtag för dragarm och plats för ringsprint och låsning. Och den är en kategori 2. Så den är alltså då 28 mm i diameter. Och över till toppstag då. Och just på den här traktorn sitter ett gigantstag, ett hydrauliskt toppstag. Och det har kategori 3 i båda ändar. Så att kulan här är kategori 3. Men vi har också även med en bussning som gör att det går ner till kategori 2. Och likadant i den änden då är sprinten 25,4 eftersom det är kategori 2 på traktorn. Men toppstaget har 3 då, så det sitter även en bussning där i toppstaget. Och det finns ju då även mekaniska toppstag som man skruvar på för att länga eller korta. Och de finns i lite kombinationer med där det är både kategori 1 i båda ändar eller kategori 1, 2 eller 2, 2 och även 2, 3. I lite olika storlek och både längd och hur kraftiga de är beroende lite på vad man ska hänga i dem. Och sådana har vi av diverse utförande. Både mekaniska och hydrauliska toppstag då finns ju med olika inbyggnadsmått och olika arbetslängder eller justeringslängder som är min- och maxmått. Så där blir det ju ytterligare ett mått man får kontrollera och se vad man behöver för längd för att man ska få sitt redskap eller att jobba med rätt vinkel eller där man vill att redskapet ska hamna. Och så att det passar mellan redskap och traktor. Så det är ytterligare ett mått att ta reda på. Min- och maxmått för toppstag. Tackar för mig.